Så, hej och välkomna. Idag ska vi kolla på kvadratkomplettering vid lösning av andragradsekvationer. Och jag tycker att det är ett mycket bra sätt att lösa andragradsekvationer på. För om ni börjar använda PQ-formen, vilket är kanske det vanliga, så är det väldigt lätt hänt att man tappar uppfattningen om vad det är man gör egentligen. Och det blir hela tiden bara en lek med plus- och minustecken utan att man har koll på varför. Så att jag tycker att ni ska träna på kvadratkomplettering. Och syftet med den här filmen är att ni ska kunna lösa alla andragradsekvationer med hjälp av kvadratkomplettering. Och det är bra därför att då kommer ni att träna er på kvadreringsreglerna. Så att ni aldrig glömmer de här reglerna. Och det är bra allmänt sett. För att de kommer ni behöva andra gånger. Och ni kommer helt enkelt ha lite roligare tror jag också. För att man vet vad man gör. Och det är rätt kul med kvadratkomplettering. Så, låt oss sätta igång. Gömmer den där tills vi behöver den. Så, vi börjar med några enkla andragradsekvationer som en form av bakgrund. Om vi har x kvadrat är lika med 9, så här. Ja, då vet vi att, vad är det vi brukar göra? Jo, vi brukar ju säga att vi drar roten ur på båda sidor. Och så brukar vi skriva, jag tar det här nere nu. Inte x i kvadrat, men att vi brukar säga att x är lika med plus minus roten ur 9 brukar vi skriva. Och roten ur 9, det är ju 3. Så svaret på den där ekvationen skulle bli plus minus 3. Alltså antingen 3 eller minus 3. Men om ni funderar på varför är plus minus bara på vänstra sidan? Varför är det inte plus minus, eller förlåt, på den vänstra? Varför är det bara plus minus på den högra sidan? Varför är det inte plus minus på den vänstra? För att vi gör ju samma sak på båda sidor, så varför blir det inte plus minus på båda sidor? Kan man ju faktiskt berättiga att hålla med om. Varför blir det som det blir? Varför blir det bara plus minus här? Jo, det är faktiskt så. Att per definition, när vi drar roten ur x i kvadrat, så det vi får kvar på vänstra sidan egentligen, det är absolutbeloppet av x. Därför att, och vad är absolutbelopp? Förlåt. Ja, absolutbelopp, det är helt enkelt värdet på ett tal. Hur långt det är ifrån origo kan man tänka, om man tänker att man är på en tallinje. Om man har absolutbeloppet av x, ja då är det helt enkelt x. Om man har absolutbeloppet av minus x, ja man struntar helt enkelt i det här minustecknet, och det är samma sak som x. Två exempel. Säg att vi har 5. Absolutbeloppet av 5. Hur stort är det talet? Jo, det är 5. Absolutbeloppet av minus 3. Ja, vad är minus 3? Hur stort är det talet? Hur långt ifrån origo är det? Ja, det är 3 steg. Alltså 3. Absolutbeloppet av minus 3 är 3. Så, det som händer på vänstra sidan när vi drar roten ur x kvadrat, det är att man får absolutbeloppet av x på vänstra sidan. Så det här steget som man kanske aldrig skriver ut, vi kan göra det i grönt. Ja, i blått kan vi göra det. Det är alltså att här får vi absolutbeloppet av x. Och då är det ju så att ja, roten är 9, det blev ju 3. Men vi frågar oss ju vad var x? Och då ser vi att ja, för att absolutbeloppet av x ska kunna bli 3. Ja, då är det ju sant att aha, men då kan ju x vara lika med antingen plus eller minus 3. Intressant. Och alltså istället för att skriva 3 så kan man liksom skriva roten 9. Men det är ju egentligen samma sak, va? Så att roten 9 hade vi där. Det blir alltså plus minus 3. Och det beror på att när vi drar roten ur en kvadrat så blir det absolutbeloppet av x vi får kvar. Och det kan vara både positivt eller negativt. Och därför blir det 2 svar. Lite annan förklaring kan ju vara att man tänker att vad kan det här talet vara som i kvadrat ska bli 9? Jo, det kan ju vara både minus 3. Eftersom minus 3 multiplicerat med minus 3 blir plus 3 gånger 3 som är 9. Men det kan också vara 3. Men i alla fall, kom ihåg att det är därför. Så, vi gör en annan på högra sidan då. X kvadrat är lika med minus 4. Aha. Okej, det här betyder alltså då att vi drar roten ur på båda sidor. Roten ur x kvadrat är lika med roten ur minus 4.
Och vi kan hoppa över det här absolutbeloppet steget. Det här skulle alltså innebära att x är lika med plus minus roten ur minus 4. Men här saknas det alltså lösningar, därför att vi kan inte dra roten ur ett negativt tal. Åtminstone inte med hjälp av reella rötter. Så mellansteget här, det skulle ju liksom bli lite konstigt då. Alltså, vad skulle det vara för tal? Ja, och här, om ni läser matte B, eller matte C, eller matte D, enligt den gamla gymnasieplanen, ja, då stannade man här och säger att det saknas reella rötter. För vi kan inte dra roten ur ett negativt tal. Saknas reella rötter. Mm. Men, om man läser matte 2, åtminstone 2C, som naturprogrammet gör, då vet man att det finns ett speciellt tal, i. Så om vi tar i kvadrat så blir det lika med minus 1. Det är ju bara tal vi har hittat på. Och då skulle man lösa just den här ekvationen då, så att det blir, vi har x är lika med plus minus roten ur minus 4. Men minus 4, det är ju egentligen samma sak som, vi kan skriva här, minus 4 är ju precis samma sak som minus 1 multiplicerat med 4. Då byter man ut minus 1 mot i kvadrat, så att man får 4 i kvadrat där. Och då kan man dra roten ur. För man drar roten ur båda faktorerna. Vi har alltså en 4 och i kvadrat här. Så att svaret skulle bli plus minus 2i. Och det är exempel på komplexa tal. Komplexa lösningar. Ni som läser matte B och matte C och matte D, ni kan hålla för öronen. Om man läser matte 2 så kan man lyssna lite. Det finns inga reella lösningar. Men det finns alltså komplexa lösningar. Komplexa lösningar. Om det blir roten ur ett negativt tal. Okej, vi går vidare. Så, nu ska vi kolla på fullständiga andra grads ekvationer. Låt oss kolla här. Vi kan börja på vänstra här. Vi har x kvadrat plus 6x plus 9 är lika med 0. Och då har vi våra kvadreringsregler. Vårt mål här, det vi vill lyckas med, det är att vi vill skriva vänstra ledet som en kvadrat. Vänstra ledet som en kvadrat, om vi kan. Och då är frågan, hur ska man tänka då? Ja, vi ska titta på den här första kvadreringsregeln faktiskt. Vi vill skriva den som något tal plus ett annat tal i kvadrat och få det att överensstämma med det vi har ovanför. Och då är helt enkelt tricket att man tittar på de två första talen. Och så det första talet, det är alltså x i kvadrat. Mm, det första talet som sitter här i den här parentesen, det är x då. För det första talet, det kommer man att få i kvadrat. Perfekt, bra, toppen. Det här andra talet, det är produkten av de båda talen i parentesen multiplicerat med 2. Så x gånger någonting multiplicerat med 2 ska bli 6x. Det måste vara hälften av det här talet här. Så det måste vara 3. Och det måste vara ett plustecken eftersom det är plustecken här. Slutligen ska vi se, okej, vad blir 3 i kvadrat? Ja, 3 i kvadrat är 9, så här överensstämmer perfekt. Alltså, det där är precis samma sak som x plus 3 i kvadrat enligt kvadreringsregeln. För det blir x i kvadrat, x multiplicerat med 3 multiplicerat med 2, det blir 6x och slutligen 3 i kvadrat som blir 9. Okej, okay. Och nu så gör vi egentligen på samma sätt som vi gjorde förut när vi hade x i kvadrat. Det enda skillnaden nu är egentligen att vi har alltså den här parentesen i kvadrat. Men det spelar ingen roll vad vi har under kvadratroten. Eller under kvadraten. Det har ingen betydelse. Utan vi drar roten ur som om ingenting har hänt. Så vi har x plus 3 i kvadrat. Det ska vi dra roten ur. Och på andra sidan så drar vi roten ur 0. Och då får vi, om vi drar roten ur någonting som är upphöjt till 2, då får vi kvar det göttiga som är här inuti. Så det blir x plus 3 är lika med, och kom ihåg, drar vi roten ur en kvadrat så blir det plus eller minus. Och vad är roten ur 0? Mm, 0 faktiskt. Okej, okay, och slutligen så vill vi ta minus 3 på båda sidor.
Och då blir x lika med minus 3 plus minus 0. Det behöver vi inte skriva ut. Den här andra grads ekvationen vi började med har alltså en dubbelrot som är x lika med minus 3. Okej. Vi kollar på nästa. Det är samma ekvation förutom att det är minus framför 6x. Samma idé. Vi vill kunna skriva vänstra ledet som en jämn kvadrat. Ja, första talet är x. Då måste det vara x i kvadrat. Då måste första talet här vara x också. Okej. Sen så är det minus 6x. Hälften av 6. Det är ju 3. Toppen, det ska stå där. X gånger 3 gånger 2 ska bli minus 6. Då måste det vara minus där. Så är det minus här. Då är det även minus där. Och slutligen, vad blir minus 3 i kvadrat? Jo, men det blir ju 9. Så det stämmer. Det stämmer perfekt överens med vänstra ledet. Då får vi x minus 3 i kvadrat är lika med 0. Vi drar roten ur på båda sidor. Oj, det där var inte så snyggt. Vi får x minus 3 är lika med plus minus roten är 0. Och roten 0 var ju 0, så vi kan skriva det istället. Vi adderar 3 på båda sidor och vi ser att x är lika med 3. Och här kan vi dra en lärdom. Om vänstra ledet går att faktorisera exakt som en jämn kvadrat, alltså med att det blir direkt kvadreringsregeln, då är det alltid en dubbelrot, för att då får vi roten ur 0 på andra sidan. Okej, vi går vidare. Så, nu ska vi titta på en variant där det blir två svar. Vi har x kvadrat minus 8x minus 9 är lika med 0. Okej. Här är strategin att vi börjar med att flytta över talet, alltså det som inte har någon variabel knuten till sig. Så vi vill addera 9 på båda sidor först. Så vi skriver av det här vi har här. Där nu ska vi gå. Vi har x kvadrat minus 8x. Sen har vi adderat 9 på båda sidor. Så vi får 9 där istället. Okej. Nu så är frågan. Vad ska det stå här? Vad ska det stå här? Alltså, vad ska det stå där? För att det ska bli en jämn kvadrat av vänstra ledet. Jo, det som ska stå där, det är alltid hälften av det här talet i kvadrat. Alltså alltid. Hälften av 8, det är 4. Eller hur? Mm. Och det ska stå där i kvadrat. Och den är alltid positiv. Om jag lägger till 4, vi skulle kunna ta den faktiskt i en annan färg bara. Det blir kanske pedagogiskt. Vi tar den i rött. Plus 4 i kvadrat, för att få en jämn kvadrat. Och det är därför det heter kvadratkomplettering. Vi kompletterar vänstra ledet med en kvadrat helt enkelt. Men om vi gör det på vänstra sidan måste vi även göra det på högra sidan. Okej, varför gjorde vi nu det här? Jo, det är för att vänstra ledet nu, det går att skriva som en jämn kvadrat. Nämligen x minus 4 i kvadrat. Och minus, det beror på att det är minus här. För mittentermen här, den består ju av x multiplicerat med minus 4 multiplicerat med 2. Och det blir minus 8x. Slutligen minus 4 i kvadrat. Ja, den blir ju 4 i kvadrat. Det är samma sak, eftersom när vi tar i kvadrat spelar det ingen roll. Högra ledet är 9 plus 16. 9 plus 16, så vitt jag vet, är det 25. Och sen drar vi roten ur på båda sidor. Och nu behöver vi inte hålla på att göra det här roten urtecknet hela tiden. Det är lite underförstått. Så att skriv istället x minus 4 är lika med. Och kom ihåg, drar vi roten ur en kvadrat så blir det plus minus roten ur 25. Vi adderar 4 på båda sidor. Vi får att x är lika med 4 plus minus roten ur 25, det är 5. Och vi får två svar. Vi får x1 som är 4 plus 5, det vill säga 9. Och vi får x2 som är lika med
4 minus 5 som är lika med minus 1. Så, kalas. Alltså, när vänstra ledet inte går att skriva som en kvadrat direkt, då kommer vi få två svar med kvadratkompletering. Så är det. Vi ska titta på till exempel. Hur är det när det saknas reella rötter när vi jobbar med kvadratkompletering helt enkelt? Ja, kan vänstra ledet skrivas som en jämn kvadrat här? Kan det? Nej, det kan inte. Så vi börjar med att flytta över talet. Vi får x kvadrat plus 5x och då tar vi minus 4 på båda sidor. Så får vi minus 4 på högra sidan. Här tar du ut 4 så att säga. Okej. Vad ska jag lägga till för tal för att få vänstra ledet att bli en halv kvadrat? Ja, jag sa nyss att det ska alltid vara halva talet framför x delat på 2. Vad är hälften av 5? Ja, det är 2,5 säger ni kanske. Men jag vill att ni ska jobba med bråk. Jobba med bråk. Därför att det behöver man träna på. Så att vi kallar det för 5 halva istället. För det är ju hälften av 5. Och den ska vi ta i kvadrat. Faktum är att det blir mycket, mycket lättare att räkna ut vad 5 halva blir i kvadrat jämfört med vad 2,5 i kvadrat blir. Så, om vi lägger till den på den sidan, då måste vi lägga till den på den här sidan också. Ekvationens gyllene regel. Och nu kan vi alltså skriva om den vänstra sidan av den här ekvationen. Oops. Den vänstra sidan kan vi skriva om som x. Och det kommer alltid vara det här talet som ska stå här. Så det blir x plus 5 halva. För x gånger 5 halva multiplicerat med 2, det blir 5x. Ja, det stämmer. Sen så börjar vi kolla. Vi börjar på att kolla på det här som vi la till. Om vi ska ta och kvadrera, alltså om vi ska ta kvadraten av ett bråk, då blir det täljaren i kvadrat delat på nämnaren i kvadrat. Alltså ett litet sidospår. 5 halva i kvadrat är samma sak som 5 i kvadrat genom 2 i kvadrat. Båda ska tas i kvadrat. Så det blir ju helt enkelt 25 fjärdedelar. Om jag ska kunna lägga ihop det med talet 4, då måste vi ha samma nämnare. Så jag måste få fjärdedelar där också. Och för att få det så måste jag multiplicera det ursprungliga talet med 4. Alltså, det blir minus 16. Minus 16 delat på 4 är samma sak som minus 4. Ni kan gärna pröva att dela på miniräknaren eller tänka i huvudet, men ni kommer se att det är samma sak. Okej, vi ska dra roten ur på båda sidor. Alldeles strax i alla fall, vi kan väl göra det här ett steg till. Kvadrat är lika med. Okej, vi skriver de här på gemensamt bråkstreck. Och vi ser att hur många fjärdedelar har vi? Vi behöver inte ens skriva dem på gemensamt. Vi har 25 fjärdedelar minus 16 fjärdedelar. Hur många blir det? Jo, vi har alltså 9 fjärdedelar. Stämmer detta nu? Får se här. Den här kommer inte att sakna lösning. Vad tänkte jag nu? Hur tänkte jag nu egentligen? Okej, då blir det ytterligare ett exempel här där det faktiskt kommer att finnas en lösning. Vad bra! Vi fortsätter helt enkelt då. Den här saknar inte lösning utan den kommer ha en lösning. Jag måste räkna fel när jag förberedde mig. Vi har alltså 25 fjärdedelar minus 16 fjärdedelar. Det blir 9 stycken fjärdedelar. Eller hur? Bra, nu ska vi dra roten ur på båda sidor. Då ser vi att vi får x plus 5 halva är lika med plus minus roten ur 9 fjärdedelar. 5 halva kan vi behandla som vilket tal som helst, så vi tar minus 5 halva på båda sidor. Får att x är lika med minus 5 halva plus minus. När vi drar roten ur ett bråk så är det så fantastiskt att man drar roten ur täljaren för sig
och roten ur nämnaren för sig. Och det blir roten ur 9 är 3, roten ur 4 är 2, 3 halva. Och då så skulle våra lösningar till den här uppgiften då skulle bli x1 skulle bli minus 5 halva plus 3 halva. Det skulle bli minus 5 halva plus 3 halva. Det blir minus 2 halva, alltså minus 1. X2 skulle bli minus 5 halva minus 3 halva, alltså samma sak som minus 8 halva, vilket är samma sak som minus 4. Så det här skulle vara våra lösningar. Okej, vad är det som var fel nu då? Om det skulle sakna detta? Jo, det här talet måste vara större. För det här måste bli större. Det måste vara mer negativt än det positiva på högra sidan. Vad skulle det kunna vara för tal? 6 gånger 4 är 24, 7, 8 gånger 4 och 7 gånger 4 är 28. 8 gånger 4 är 32. 9 gånger 4 är 36. Vi skulle kunna ta till exempel, nu ska vi bara kolla på den här uppgiften och se hur hade det här kunnat, vad skulle vi ändrat för att det skulle bli att det saknades rötter. Låt oss kolla på det. Då ska vi titta på, göra om lite så att den ska sakna, för det var ju det jag sa att det skulle vara utlovade från början. Så vi ska sudda lite, vi ska ändra några tal här. Så att det saknar lösning. Vi sätter dit en 9 istället. Vi kan göra den blå. 9. Jag är ledsen att jag strulade nyss. Om det är 9 där. Ja, då blir det en 9 här istället. Så eftersom vi tar minus 9 på båda sidor. Då hade det inte blivit minus 16 här. Utan då hade det blivit till exempel, då hade det 9 gånger 4 som är 36. Vi hade haft 25 stycken fjärdedelar minus 36 stycken fjärdedelar. Detta hade blivit 6 plus 5 minus 9. Nåväl, jo det här blir ganska trevligt. Ja. Nej, 9 blir ju inte alls det. 5, jo det blir ju, nej. Minus 11 blir det. Och det kommer inte att bli så trevligt. Men då blir det helt enkelt då att vi ska dra roten ur ett negativt tal här. Och dra roten ur ett negativt tal, som bekant, det kommer saknas reella lösningar i så fall. Vi kan ju inte dra roten ur ett negativt tal. Så i så fall hade den här saknat reella lösningar. Saknat reella lösningar. Och hade det varit på det sättet så hade alla vi som läser matte B, C och D sagt att nu så räcker det. Nu behöver vi inte göra mer förrän vi kommer till matte E om vi nu någonsin läser den kursen. Men för er som läser matte 2, åtminstone 2 och C, så måste man fortsätta vidare med den här ekvationen i så fall. Så vi kan väl bara kolla snabbt på hur man skulle gjort det i så fall. Jag försökte inte ta så det skulle bli snyggt, men det här blir inte snyggt. Jo, man får ta minus 5 halva på våra sidor först. X skulle bli lika med minus 5 halva. Plus minus. Kom ihåg, man kan byta ut minus mot i kvadrat. Så där skulle bli roten ur 11 i kvadrat genom 4. Det skulle bli att x är lika med minus 5 halva. Drar vi roten ur ett bråk så blir det täljaren som vi ska dra roten ur. Roten ur 11 går inte. Så det blir helt enkelt roten ur 11. Roten ur i kvadrat, ja det blir i. Och roten ur 4, det är 2. Så svaret skulle bli detta. Ganska kanske fula svar. Eftersom roten ur 11 inte blir så himla vackert. Som sagt, ni skulle kunna ta reda på x1 och x2. Men det blir inte så vackert just eftersom roten ur 11 inte funkar. Så, det var det. Som sagt.
Ni som läser matte B, C och D kan, behöver inte tänka på det här med komplexa rötter. Vi ska ta bort den och vi ska gå vidare. Kvadratkompletering, en något svårare uppgift. Vi har minus 3x kvadrat minus 9x plus 30 är lika med 0. När vi ska lösa en ekvation med kvadratkompletering så vill vi helst, för det blir enklast så, vi vill inte ha en koefficient framför x kvadrat. Åtminstone inte den som syns. Och syns den inte, då är den 1. Och det är precis det vi vill att det ska vara. Så att har vi en 3 eller något annat tal framför så vill vi bryta ut den 3an. Så vi gör det. Vi bryter ut minus 3. Då får vi det vi vill ha för x kvadrat. Vi vill ha en stycken x kvadrat. Bryter vi ut minus 3 från minus 9 så byter det tecken. Och något tal gånger 3 som blir 9 är ju 3. Så 3x. Bryter vi ut minus 3 från 30 så byter det tecken. Och 3 gånger något tal ska bli 30. Det talet måste vara 10. Och nu kan man fråga sig här. Har det här någon betydelse för att det ska bli 0? Det är två faktorer här. Vi har 3. Och den andra bautafaktorn här som vi har är ju det, allt det som är innanför parentesen. Och det som är innanför parentesen, ja det kan mycket väl bli 0 någon gång. Men 3 kan ju aldrig bli 0. Minus 3 kan aldrig bli 0. Så att vi behöver inte bry oss om den när vi ska ta reda på för vilka x den här ekvationen blir 0. Så vi struntar helt enkelt i minus 3. Och vi undersöker istället när x kvadrat plus 3x minus 10 blir lika med 0. Och nu är det kvadratkompletering som de tidigare uppgifterna. Den här kommer ju inte att kunna gå och kvadrera till en jämn kvadrat direkt. Så vi flyttar över talet. Vi har x kvadrat plus 3x är lika med, vi adderar alltså 10 på båda sidor. Så vi får 10 där. Sen tänker vi, vad är det för tal vi ska lägga till här för att få en jämn kvadrat i vänstra ledet? Ja, det är alltid hälften av talet framför x i kvadrat. Hälften av 3, det är ju 3 halva. Det ska tas i kvadrat. Så va? Lägger vi till den på vänstra ledet måste vi lägga till den på högra ledet. Så. Vi ser att vänstra ledet kan vi skriva som en jämn kvadrat. Som x plus 3 halva i kvadrat är lika med, vi börjar med att räkna ut bråket i kvadrat. Och som jag sa tidigare, det blir täljaren i kvadrat delat på nämnaren i kvadrat. Så det blir 9 fjärdedelar. Vi vill även skriva 10 som fjärdedelar. Och det är bara att multiplicera, alltså förlänger 10 endelar, vilket det här är egentligen då, med 4. Så vi får 40 fjärdedelar. Vi får x plus 3 halva när vi har dragit roten ur på båda sidor. Och då får vi plus minus roten ur. Och vad var det här för tal vi hade på högra sidan? Jo, det var 40 plus 9. Det är 49 fjärdedelar som vi hade där. Slutligen, vi subtraherar 3 halvar från båda sidor. Ser att x blir, skriver här, x blir lika med minus 3 halva plus eller minus. Drar vi roten ur ett bråk så blir det roten ur täljaren delat på roten ur nämnaren. Roten ur 49, det är 7. Och roten ur 4, det är 2. Och våra svar skulle kunna skrivas som x blir minus 3 halva plus 7 halva. Det blir 4 halva. Alltså 2. Det andra svaret skulle ju då bli minus 3 halva minus 7 halva. Det blir ju minus 10 halvor. Och det blir ju lika med minus 5 sist jag tänkte efter. Ja, precis. Så kom ihåg. Är det något annat tal framför x kvadrat? Så bryt ut den och undersök vad faktorn som ni får kvar då när ni har brytit ut talet framför, när den blir 0. Och kvadratkomplettera den. Bra. Då ska vi gå vidare och titta på ett allmänt fall. Det vill säga kvadratkomplettering allmänt fall. Vi har x kvadrat plus px plus q lika med 0. Jag har valt p och q därför att det är de som ingår i den här ödesdigra pq-formen.
De är reella tal, de är, det vill säga decimaltal. De är inte komplexa i hur som helst. Så vi gör som vi alltid gjort. Vi tar och flyttar över Q1. Så att vi får x kvadrat plus p x är lika med minus q. Mm. Vi ska se till att kvadratkompletera nu då. Så vi ska lägga till något tal här i vänstra ledet. Så det ska alltid vara hälften av talet framför x, så det måste vara p halva. Så vi tar plus p halva och det ska vara i kvadrat. Och då måste vi göra det på andra sidan också. Plus p halva i kvadrat. Vänstra ledet, det går att skriva som en jämn fin kvadrat, nämligen x plus p halva i kvadrat. Som ska vara lika med, vi kan byta ordning här så då kommer det hela att se väldigt mycket ut som pk-formen. P halva i kvadrat minus q. Så, jag slopar färgerna. Vi drar roten ut på båda sidor. Ni ser att vi får x plus p halva är lika med plus eller minus roten ur p halva i kvadrat minus q. Slutligen så subtraherar vi p halva på båda sidor och vi ser att x blir lika med minus, kan vi ta tillbaka färgerna, minus p halva plus eller minus roten ur p halva minus q. Och det är detta som är pq-formen som man liksom använder då direkt utan att göra de här mellanstegen. Men jag tycker det är lite farligt faktiskt att man tappar bort förståelsen när man använder den här formen direkt. Jag tycker nog att det är bättre att ni kör kvadratkomplettering faktiskt. Innan vi slutar, ni som vill bli proffs på att lösa andra grads ekvationer. Jag ska ge er ett litet tips för hur man väldigt snabbt kan lösa andra grads ekvationer. Vi ska gå tillbaka till det första talet. Det här är alltså bara ett litet tips. Inte det talet, utan vi går tillbaka till det här talet. Då är det faktiskt så att vi ska se här. Nu ska jag gå. Det här talet där, det är lite speciellt. Det är nämligen så att det är summan av två tal. Ja, jag ska visa vad jag menar. Det går att faktorisera vänstra ledet här. Och det här går alltid att göra. Om man kommer på som vi har x där och sen ska det vara något visst tal här och ett annat tal där. Och summan av de här två talen, det ska bli 6. Okej. Och produkten av de här två talen ska bli 9. Och vi kan skriva upp det. Produkten av talen ska bli 9. Produkt ska bli 9. Och summan ska bli 6. Och vilka tal är det som skulle kunna bli 9? Vilka två tal multiplicerat med varandra kan bli 9? Ja, till exempel 3 gånger 3. Och vad blir 3 plus 3? Jo, 3 plus 3 blir ju alldeles utmärkt lika med 6. Eller hur? Så att då ser man att de talen som måste vara här, det måste vara 3 och 3. För skulle vi utföra den här parentesmultiplikationen vi har nere skulle vi få x i kvadrat. Vi skulle få x gånger 3 som är 3x plus 3 gånger x som också är 3x. Alltså totalt 6x. Och vi skulle få 3 multiplicerat med 3 som är 9. Och lösningen här på ekvationen,
när man har faktoriserat den, det är att antingen ska den här parentesen vara 0 eller den parentesen vara 0. Och när är den här parentesen 0? Jo, x måste vara minus 3. X måste vara lika med minus 3. Och det är ju samma in där, det är därför det är en dubbelrot. Så det här är alltså svaret. X lika med minus 3. Vi kan kolla här då. Här ska produkten bli minus 6. Produkten är fortfarande 9. Förlåt. Och summan ska vara minus 6. Och vad ser vi då? Ja, produkten, det måste fortfarande vara 3 gånger 3 som blir 9. Eller? Summan ska bli minus 6. Men vad säger som att vi har minus 3 gånger minus 3? För att minus 3 gånger minus 3, det är också 9. Och minus 3 plus minus 3, det blir ju faktiskt minus 6. Och det stämmer. Alltså kan vi faktorisera det här som x minus 3 gånger x minus 3. Och då är lösningen, när är någon av de här parenteserna 0? Jo, då x är lika med 3. Enligt nollproduktmetoden. Vi går vidare, vi kollar på nästa. Var det den kanske? Just det. Hur blir den här då? Hur blir den här? Jo, produkten. Det är alltid lättast att börja titta på den. Den ska bli minus 9. Vilka tal är det som kan bli minus 9 gånger varandra? Ja, 3 gånger 3. Fast 3 plus 3 kan inte bli minus 8. Men minus 9 skulle ju kunna vara talen... ja, jag vet. Minus 9 gånger 1. Och summan av de där två talen, det ska ju vara då minus 8. Om man tar minus 9 plus 1, då blir det ju precis det. Så då betyder att vi kan faktorisera vårt polynom som vi hade här. Vi kan faktorisera det som x minus 9 gånger x plus 1. För om ni utför den här parentesmultiplikationen här så skulle ni se att ja, det blir exakt det där. Och då skulle man direkt kunna se svaret. När är den första parentesen 0? Jo, då x är 9. Så x1 skulle vara 9. Och när den andra parentesen 0? Jo, då x är minus 1. Så snabbt skulle de kunna göra lösa en andra grads ekvation. Man ser direkt att, oh, där har vi lösningarna. Smack. In your face. Eller vad ni nu säger. Vi går vidare. Vi kollar på, inte på den. Utan vi, för de hade ju inga lösningar. Vi kollar på den som var lite svårare. Hur kan man göra den väldigt snabbt då? Ja, man måste fortfarande bryta ut minus trean. Så det gör vi först. Vi bryter ut minus 3. Vi får x kvadrat plus 3x minus 10 är lika med 0. Okej, minus 3 hade inte så stor betydelse. Den kan ju faktiskt aldrig vara 0. Resten då? X kvadrat plus 3x minus 10 är lika med 0. Jag ska alltså skriva det som en produkt av två parenteser. Där det ska vara x här och x där. Och jag ska titta på då. Produkten. Produkt ska bli lika med minus 10. Vilka tal gånger varandra kan bli minus 10? Fundera på det. Och summan skulle bli lika med 3 av de här två talen. Summan ska bli 3. Och det är liksom nu, det kan ju bli lite svårt då. När man måste tänka på det här viset. Men det är alltid lättast att börja tänka på produkten. Därför att vilka tal kan bli minus 10? Vilka tal multiplicerat med varandra blir minus 10? Ja, vilka faktorer består 10 av? Det är ju 5 gånger 2 som är 10. Och någon av de här måste vara negativ.
Och summan av 5 och 2 ska bli 3. Då måste det vara så att det är 2:an som är negativ. För 5 gånger minus 2, ja, det blir ju faktiskt minus 10. Och tittar vi på summan av dem, så 5 plus minus 2, det blir ju faktiskt 3. Så det betyder att i min parentes här så ska det ena talet vara 5, det andra talet ska vara minus 2. Och då så ser man direkt att antingen ska den första parentesen vara 0, och det sker när x är lika med minus 5, eller så ska den andra parentesen vara 0, och det sker när x är lika med 2. Så. Yes. That's it. Tänkte kanske inte säga så mycket. En uppgift att själv försöka besvara och visa sin mattelärare att man är på styva linan skulle ju kunna vara att försöka bevisa följande i det generella fallet. Försök att bevisa att x1 plus x2 alltid blir lika med minus p. Försök att bevisa att x1 multiplicerat med x2 alltid blir lika med q. Ja, försök att göra det. Det är en bra träning om man siktar mot de högre betygen. Så, jag hoppas du fick ut någonting av den här videon, och jag hoppas att du kommer att kunna kvadratkomplettera som en riktig mattelärare, eller som en riktigt, riktigt duktig kvadratkompletterare. Och jag hoppas att du kommer ha nytta och att det kommer att gå bra för dig i mattekursen. Tack, hej!